Ja, det är piglördag. Dom. Det, det händer en hel massa saker nu. Det är riktig dramatik alltså. Det är dans bort i vägen på piglördagsnatten. Ja, sanna mina ord. Jag ska ja. Rik dessutom ja. ja. Ja nu är det ju ett problem med rikedomen faktiskt. Ja det är lite svårt med den nu ja. Det är... mm. Men det är mudrar. Ja. Det gör ordentligt faktiskt. Mm. Det gör ordentligt. Vi hade ju en sån liten seans igår kväll och prata om en massa saker. Det verkar ändå som att någon... Ja, jag vet inte. Det kanske är energier eller dimensioner eller karma. Karma är det ju definitivt. Så där. Det är det ju. Men, men ja... Mm. Det verkar som att det är rätt så rejält planerat det här alltså. Ja. ja men det verkar också som att alla ser det på samma sätt. Jag har flera stycken nu min sida. Nu, nu är de upp på trum. Ja. Ja. Ja, ja. men vi ska, vi, en clown här också. Ja, vi ska ta tag i det idag så det, det är ingen fara med ja. den saken. Så här. Vi, vi, vi ska förklara ja, så. lite grann om det här med religion och, och politiska rörelser om det verkligen är exakt detsamma. Va? Ja, det ska bli intressant för det, det har grundat Ja, faktiskt. Jag också. <laughs> Kära vänner. Mm. Det är onsdag, är piglördag som vi säger. Och Det är dags för ett onsdagsmys. Ja, så är det. Och då vill jag på att tacka så himla mycket för att ni står ut med oss. Ja det är fantastiskt faktiskt det här med spetsigheten är ju det liksom att man får tänka lite grann på att eh, det kan ju bli så också att vi befinner oss lite för långt framför att alla ska tycka det är riktigt roligt och då måste kanske andra göra det arbetet som så att säga fyller ut underifrån i mm. den här folkrörelsen. Ja det är mm. ju så alltså. Och... Och, det, och det måste ju vara så eftersom vi är här på planeten för att komplettera varandra. Ja? Mm. Precis, precis ja. Det är ju det det andra, och andra kan inte vara ja. på samma ja. nivå. Ja. Det är så. Ja. Men som sagt, ni ska som vanligt ha det absolut största av tack för gåvor på Swish och Patreon. För att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på Telegramtjänsten och i övrigt, övrigt då utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Ja, ska vi börja med hon Monica Rodrigo då, Conny? Det kan vi göra, men mm. jag har inte sett det här inlägget. Mm. Hon har ju varit då chefsjurist där fram till 2017. Mm. Mm. Just det. Och sen blev hon då EBMs generaldirektör. Ja. Mm. Hon har nog... Och EBM är... Mm. Jag, jag skulle säga att hon I, med ganska, säga, ganska säkert känner till var Molum ligger. Hon har någon uppfattning om det, ja. det kan jag tänka mig. Mm. <laughs> mm, jag tror det faktiskt. Ja, det är så, det. Men nu har jag i alla fall Monica, tycker hon att det är lite sådär... Ja, nu är hon färdig tycker hon då efter sex år på jobbet som generaldirektör och vill göra någonting annat innan pensionen. Jag skulle säga att det ligger ju så lite välvalt i tiden helt enkelt. Mm. I, i, i vad som kommer då i den geopolitiska utvecklingen i övrigt. Och vi har ju det här med konflikthärdarna i Ukraina till exempel. Den ja, tämligen intellektuellt döda verksamheten där som går ut på att sno åt sig så mycket pengar som möjligt för ett gäng ukrainare då. Mm. Oh, Och se till att då ja, alla länders <laughs> vapenarsenaler töms eh, Betydligt helt enkelt. Mm. Mm, vilket vi tackar för. Det. Ja faktiskt, det måste man ju säga. Och vi har situationen i USA inrikespolitiskt. Mm. Mm. Det är mycket. I mycket... hög <laughs> Det är mycket inrikespolitik där borta nu. Ja, faktiskt. Ja, ja, och så har vi situationen i Mellanöstern. Mm. Mm. Jag tror, har så. de här grejerna någon bäring på omständigheterna kring till exempel EU, NATO och Israel i sina nuvarande former och tappningar, tycker du det? Det tycker jag, men det kan ju bero på att jag hoppas att det är så, så jag kan ju lura mig själv kanske. Det ja, det. Men jag tycker det. ja, ja. Och. Mm. Ja, någon ser man ju också hur, hur då utrikespolitik påverkar inrikespolitik. Det syns ju otroligt tydligt nu när det gäller Israel och USA. Ja, det gör ju det lite grann faktiskt. Ja. Det är nästan som de hänger ihop ja. lite grann de här ja. Och vilket som kommer först. Mm, och på tal om eh, ja, Monica Rodrigo och ekobrottsmyndigheten. Så är Karlsbergs VD väldigt upprörd och påstår att Putin stal våra bryggerier. Ja, vad säger Otto Drakenberg om det jag tror? Ja, Han fäktar alla för glatta livet. <laughs> han kan väl berätta eller beskriva vad det finns för samband mellan Karlsbergs bryggerier och, och Monica Rodrigo. Det kan han göra tror jag. Det, tror han det kan han säkert göra. Ja. Ja, ja, det. Jag jag. Ja, nej, nej nej det är att säga. Det tror jag faktiskt funkar. Ja, och det kommer vi berätta senare. Det berättar vi inte än. Det är inte tid för det nu alltså. Däremot så kan man ju ta en liten snabbis. Putin stål, våra bryggerier. Ska vi titta på hur mycket västvärlden har studerat från Ryssland eller? Jag höll på att säga vi kan titta på något annat som de också är stulit så det är bra med det. Vi kan börja där och så kan... <laughs> <laughs> oh. Oh. Nej, men det är ju så jävla hjärndött det här. Alltså, oh. Det kan inte vara kul att vara Carlstedt vd och behöva gå ut och säga så mm. något sånt jävla idiotiskt. Nej jag känns inte Nej. så men det känns som att i och med att han gör det i alla fall så känns det som att det är nog fan rätt så hårt åtskruvat eller vad skulle du säga? Ja oh, jag misstänker det. Mm. Jag tror inte han har kommit till den positionen som Karlsbergs VD i det här systemet utan att burit sig moraliskt tvivelaktigt åt. Ja, men så kan man det, väl säga. Det kan vara ja. möjligt att han får betala för ja. ja men så ja precis det kan vara så. Jag vet inte det verkar ju liksom. Nej det gör inte Johan. Men det kan vara. Ja. Och sen kommer någonting bra. Och eh, bra Håkan Bergmark där alltså. Det är bra att eh... Det där tar plats alltså, det, det är viktigt bra att det, det där. Ja. ja, Det är bra alltså. Och, och, ja. Föredömligt det... genomförd intervju. Ja precis, alltså, och några poänger där som jag noterar i alla fall, det var ju det här att till exempel då att det här med andra världskriget och Skandinavien. Där får nog skandinavierna mm. förbereda sig på att revidera hela sin uppfattning. Vad tror du Conny? Kan det ha att göra med eh, någon tysk rörelse sådär eller? Ja, ja, jag vet ju inte. så. Nej, det enda jag vet är att Magregor han uttryckte hyfsat jävla tydligt och klart tycker jag det är det som berättas angående andra världskriget och Skandinavien och inte minst Sverige. Det är inte en siffra rätt. Det, det. Äh, det är ingenting vad som med kan, med Vad med. är det han kan ha tagit sikte på man tror och, och jag tycker Noterar du den där översättningen också när Bärmark mycket förtjänstfullt tog upp familjen Wallenberg och, och några Wallenbergbolag där? Och, och, och översättningen, eller textningen, undertexten där det var helt Uh, alltså, nej, det jag, för att uh, titta på jag. var det. inte utan att jag fick känslan att nu skulle man inte riktigt förstå än det där. Okej. Okay. Uh, alltså, jag missade, jag, jag tittade inte så mycket. Det, ble, det, blev inte, det blev inte Wallenberg i alla fall i, i texten, det är helt säkert. alltså Nej. Uh, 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 uh. Var det, det bara ble... helt och hållet då? Eller nah, det var, uh, ja, det var felstavat till oigenkännlighet skulle man kunna säga. Bara... Mm, mm, mm. Ja, det förvånar mig inte för det... Nej, det är inte tid. Nej inte, inte riktigt alltså. Även om vi sitter och gapar. Men i det landet ja. är det inte tid för något annat egentligen. Nej precis alltså. <laughs> det är inte läge att äh, äh, MacGregor ska komma hit och tala om vilka familjen Wallenberg är för oss. Det, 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 det blir osnyggt alltså. Ja det är, no, det är inte vackert. Det är Nej det är inte bra alltså. Nej. Det ser för jävla tufft ja, ut. Och, och, och när det gäller Ukraina då till exempel, då är han ju liksom rätt så på det klara med att. Ja, det är kört helt enkelt. Inte svenska medier, men... Men, i, Nej, men de är också körda. <laughs> ja, precis. Ja, det är ju det. Det är ju det som är själva grejen här nu. Mm. Mm. Ja, och sen situationen då. Med de här migrationsrörelserna och importen av, då, så att säga, mil som vi säger, då, miliser, för det är vad det är. Liksom. Ja, och vad det ja, kan det, ställa det, till med i så att säga, anslutning till det här, ut, den här utvecklingen i Mellanöstern där med Hamas, som är skapad av israeliska underrättelsetjänster som varit kontrollerade av den djupa staten. Israel är ju en sak alltså. Ja. Judar är någonting annat. Det, är några det, det, är Just, några det kan re... vara samma sort, men ja, visst. Ja, nej, men det, det, det är någon form av religion det där. Verkar, det verkar komma fram allt mer och det här med sionismen det verkar vara snarare en politisering men ja det kan ju knappast vara av oh, Gud givet på det viset alltså. alltså det var... Politiserad religion som statsbyggnad? Så alltså, vitt jag känner till så var det väl en Theodor Herzl som Låg liksom bakom. Han var väl så att säga någon form av... Rent beroende av beroendeställning till någon riktig jävla Imperialistrackare alltså. Typ Theodor Herzl Cecil Rhodes ja. Cecil Rhodes. Ja. Det hette ju till och med Rhodesia där är efteråt. Ja, ja. Det här var ju konstiga Som grejer. Rom. Mm ja. Det är inte så konstigt om man sätter sig ja. in i och och det. Här, liksom... Det här med då, vad är egentligen då Israel för någonting? Det verkar som man börjar komma fram till att det är någon form av geostrategiskt lås för att förhindra strategiska naturresursflöden från den afrikanska kontinenten upp till den eurasiska landsträckningen. Det verkar det är svårt att undvika Och man börjar få intrycket av att det är... Det är inte riktigt samma sak det här med eh, Israel och juder det är två olika saker. Ja. Ja, det kan det vara så att det är därför det är i, i, i olika ord liksom? Så skulle det kunna vara faktiskt. Ja, faktiskt. Det borde vara så, för man, man kan ju känna så här att jag förstår inte poängen med att ha två ord för samma sak. Nä. Det är ingenting som gör liksom språkkommunikation. Nej. Nej, nu menar jag cykel och nu menar jag skiftnyckel. Mm. Ja, det där, det där var en jättebra intervju. och Det visar ju på då någonstans att man i USA är medvetna om den situation som faktiskt föreligger. Det finns nog en viss medvetenhet där. Mm. På sina mm. Jag undrar om inte rentav Cornelia kommer ha någon liten intervju med hon John Halper Heist där alltså. Hon har flaggat för det i alla fall. Ja. Mm. Det det vore... vi. Ja det vore väl trevligt. Det tycker jag. Ja för hon är intressant. Jag har henne på Twitter då. Och... Mm. Cornelia alltså. jag har varit lite överallt. Här... Ja. <laughs> ja ja. Och det... och... Och... Nej, men jag gillar Ja, läsa. ja. och Dagens Nyheter och ju springa åt båda hållen, det kan inte vara så roligt på redaktionen. Jag hoppas jag inte. Att springa ja, den forna djupa statens eh, rännarbana när man samtidigt ska hålla på med folkbildning. Det måste ju vara så att säga lite lätt schizofrent nästan. Ja men samtidigt så får de nog instruktioner så de behöver nog inte tänka så mycket själva kanske. Nej kanske inte, det kan du de göra rätt i alltså. Ja och och det är inte lätt att värja sig från intrycket av att det är någonting som ska exponeras med advokater i det här sammanhanget som handlar om Trumps rådgivare som dumpas av sina försvarare. Han sa väl det, Donald Trump, också, det finns inga advokater som kan motstå rikedom och berömmelse. Alltså man ska väl säga så här. de är... Alltså i så fall bestyckade med de allra sämsta av moraliska företräden. Alltså. Ja, de sämsta drivkrafterna till sin gärning är vad de har i så fall. Ja, det verkar ju inte roligt. Nej, det är det ah. inte. Men andra sidan det, dsd ska, men sen är bilis-skall. Men ett problem som jag ser det med juridiska system, inte minst det amerikanska det kostar ju miljoner! Mm. Det är ingen jävel som har råd att vara så stämma eller bestämd om du inte är miljardärsmiljonär. Det, det är ju helt sinnessjukt. Snacka om när rikes logik. Ja. Och, och ja. Det här med advokater. Vad sa den här greve Malcolm i sommarnattens leende om advokaten Egerman egentligen? Han, han var, bedömde honom som en slags eh, parasit på samhällskroppen. Mm. Ja. Så För övrigt var ju greve Malcolm inte sådär jätteseriöst skickad heller i grund och botten när det kom, och, kom till att spela rysk roulette och sådana här grejer. Han var inte fullkomlig han är. <laughs> nej, <laughs> oh, han, nej, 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 var, han var ju inte det. Skröplig människa. Mm. Vad är det man vill exponera med det här om man tror? För det här är ett folkbildningsprojekt och här, nu i det här skedet så händer det ingenting som inte är vägt och mätt och kalkylerat strategiskt i minsta detalj. Och ja, de här advokaterna som ger upp här nu då, eller ger upp, ja det är väldigt konstigt. De, måste ju, de kanske skickar det där för indrivning till Kronofogden då kanske, eller, eller, de måste, eller också får de väl stämma då, men det verkar de inte, ändå inte ha gjort. Man får nästan intrycket att någon, de där kanske har gjort bort sig en liten smula. Och, och man tänker på den här Avenatti till exempel. Michael Avenatti. Till exempel ja. ja han var med ja. ett praktexempel. Ja, han klodde, eh, Ja. Han klådde allt ja, ja, och hon fick strippa på där liksom. Och han snodde alla stålarna. Mm. Ja. Men han blev väl dum när han fick krypa in i Ja, 14 år fick han vara. Det, det, jag mm. man från. det går inte så bra för honom, nej. Nej, det, är inte, nej, det, det är inte bara den tidigare presidenten som står inför rättegångar framöver. Även personer i Donald Trumps krets, eller nära krets, har juridiska bekymmer. Eh, Trumps tidigare advokat, Rudy Giuliani, Rudy Giuliani står tillsammans med ex-presidenten och 17 och andra åtalade för att försökt Om försökt omkullkasta valresultatet i delstaten Georgia under presidentvalet 2020. Samtidigt ökar trycket på honom då. Tre, av de medåtalade även tidigare medarbetare till ex-presidenten har erkänt sig skyldiga till valpåverkan i Georgia och gått med på att samarbeta med åklagaren. Det är alltså miss alltså blygsamma förseelser då strök åklagaren de här högmålsbrotten alltså som kunde ge livstid och döden. Mm. Och då innebar det ju per definition att då kunde ju den här Rico-akten inte så att säga appliceras på Donald Trump och då blir hela det här eh, ja, anstiftansdelen av... Eh, det, skiter det, det, skiter med, med. det skiter sig med det där på något konstigt mm. vis. Men det kan inte vara så att det är planerat på det viset? Det skulle det kunna vara men nej jag tror det är så. Ja. ja. logiskt för en Ja, ah, ja, de har gått med på samarbete i alla fall då. Guiliani måste vara orolig att Powell och Ellis, som har erkänt sig skyldiga redaktionens anmärkning, kommer att vittna mot honom och öka sannolikheten för fällande dom. Säger Barbara McQuaid, en tidigare advokat till The Guardian. En tidigare advokat? Hon slutade vara advokat? Ja, tydligen. Hon är expert nu kanske. Ja, ah, istället. Trumps tidigare rådgivare Steve Bannon kommer att ställas inför rätta i maj 24. Han misstänkte ha lurat personer som donerat pengar till en kampanj om att bygga en mur längs gränsen mot Mexiko. Enligt åklagarna tog Bannon och andra inblandade pengarna själva. Han har dessutom överklagat den dom som gav honom fyra månaders fängelse för kongre kongresstrots efter att han vägrade medverka i utredningen av stormningen av Capitolium. Överklagan tas upp i november. Men Robert Costello, den advokat som har representerat Bannon och Giuliani har dragit sig ur. alltså. Han anklagar sina tidigare klienter för att vara skyldiga hans firma stora pengar Rapporterar The Guardian. Giuliani ska vara skyldig över 15 miljoner kronor medan Bannons skuld uppgår till 5 miljoner kronor. Mm. Ja, men då får vi skicka det på indrivning då, fastställa skulden då. Men du kanske inte vill ha någon sån. Men, men tänk om de här advokaterna är geofansade till exempel, avlyssnade, kanske har varit det väldigt länge. Kanske man handplockade de advokaterna just med avseende på att man faktiskt hade dem i märket redan. Jag hoppas det verkligen. Det, mm. det, det skulle ju kan... kunna vara så. Det skulle kunna vara så ja. Utöver Bannon och gärna står även hängen Mike Lindell inför höga rättsliga kostnader. Han har stämts för motsvarande över 22 miljarder kronor av företag som producerar rösträkningsmaskiner. Detta efter att Lindell hävdade att dessa företag hjälpte till att rigga valet 2020 och bidrag bidrog till Trumps förlust. Ja, det vore ju för jävligt om det visar sig att det har förelegat valfusk. Alltså, Donald Trump han säger ju att han kommer att visa det här vid de här rättegångarna. Han måste ju bevisa klart, att han kanske. är oskyldig och då måste han alltså visa att det är någon annan som har gjort det här till exempel. Då. Det kanske man ska och det är tänka klart, på? Det. Ja och det är ju klart att han säger det, men vad fan ska han annars säga? Mm. Frågan är om man kan göra det. Mm. Jag tror han kan Det faktiskt... ja, Lindell, ha... tror Lindell... Lind ja, Lindell har betalat ut miljontals kronor i advokatkostnader men advokatbyrån i Minneapolis eh, som representerar Lindell har nu bett domstolen om att få dra sig ur ärendet. Jaha. Orsaken ska vara att Lindell är skyldig advokatbyrån miljontals dollar. Jaha. Mm. Men han har ju betalat, men det verkar konstigt här. det här. Det verkar på något vis vara något annat som ligger bakom i så fall då? Ett intryck man får av detta, det är ju att kan du inte betala så får du ingen rättvisa. Nej men så kan man ju du säga. Gör, ja. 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 Då får du ingen prövning i det juridiska systemet, inte ja. med hjälp av advokat i alla fall. Mm. För de gör fan inte ett hammarslag om de inte tjänar miljoners miljoner mm. vad det verkar. Det är ju svårt att, att ja. undandra sig det intrycket. Som det är. Ja. Mm. Ja. Men när det gäller det jävla advokatskrået. Ja vi har ju i Sverige också. Vi har varit inne på det förut. Ja, man... ja det har vi. Ja. Ja, men vi har ju den här första. All offentlig makt utgår från folk. Det är sex ord. Jag har tre kraftiga invändningar mot de sex orden. Ja. Mm. Det är fan helt makalöst. Ja. Mm. Det är ju väldigt det alltså konstigt. Och, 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 och alltså. hela de här konstruktionerna man kommer med här nu. Och, och, det är ju egentligen ingen alltså, substans alls i någonting egentligen. När man tittar på börjar särskåda det lite grann. Jävla mischmasch bara. Mm, konstigt. Det är, det är Onekligen får man en känsla av att... Man får kulisskänsla av något. Det handlar om folkbildning känns det som. Ja, mm. absolut. Ja. Oh. Det gör det. Mm. Det måste göra det helt enkelt. Det mm. finns inga alternativ. Om det inte gör det så är vi rökta allihop. Ja, sådär alltså. Och då det här med... utvecklingen som den har varit tidigare och då är det kört. Då blir det en grej Ja, release the cracken ja. Det vill säga... Oh. Ja, oh. yeah. oh. säga... oh. Sidney Powell. Här kände då att hon har betalat någon för att hämta information i ett lokaldistrikt. Men det är inte det lokaldistriktet som hon är åtalad. Jättekonstigt är det där också. Ja. Det lär nog reda ut sig vad det lider misstänker jag. Mm, ja det tror jag också faktiskt. Ja. För hur det är med hon är frukten Powell, hon är inte tappad bort en vagn. Nej, nej, ja. nej. Det är det nej. juridiska spörsmål. Nej, nej, precis alltså. Det är bara ex. Och på Gateway Pandit har de idag, en, eller i natt i alla fall, den här Wayne Allen Root. Alan Root. Och, och det där är ju mycket speciell grej alltså. Man kan se att det, det siktar lite grann över trätopparna. Man kan säga så här, det är så långt över trätapparna som man riskerar att få kulan i huvudet själv uppifrån. Ja, det är långt över Det kan man säga. Ja, jag har inte lyssnat på någon Och Donald Trump han höll ju någon form av anförande inför någon sionistisk gäng där. Men där får man vara väldigt noga med det här med orden. Vad säger någon, någonting egentligen? Man använder orden israeler. Mm. Man använder ordet sionist, man använder ordet judar. Mm. Tänk om det är så att de inte menar en och samma sak alltså med alla de där tre orden. Men ja, Då borde att, de ju använt ett och samma ord om de menar en och samma sak. Mm. Nej, det är det som är så konstigt. Man kan ju säga så här, hur, hur är det med... Så ser att den ortodoxa judendomen och staten i Israel, kommer du ihåg det? Det brukar har du... Ja, jag har koll på det. Kommer. De tycker inte om staten Israel. De tycker inte det ska finnas någon sån? Nej, de mest ortodoxa mm. judarna, enligt deras mm. tro så blir det inget Israel innan Messias så kommit och Jesus var inte Messias. Sen finns det ju judar som tycker att Jesus var Messias och de vill ha för Israel. Ja, jag tror jag... Det finns andra Hur är det med de religiösa judarna, de där shabad då? Som Jared Kushner till exempel. Han är ju ortodox i den meningen. Han alltså, mm. konverterar ju också. Ja. Donald Trumps dotter, ja. Ja, det var det. det. Ja, mm. mm. kommer Nu Är det i ja, ja Det där är ju väldigt konstigt. Alltså. Jag tror, ja. Staten Israel... Ja, ja, MacGregor Ma sa att... Men vi måste backa det här till 2014 alltså. Det måste Europa komma ihåg nu och förstå. Mm. Var det första världskriget som började då? Och sen kom det här... 2014 sa du? Du menar 1914? 1914 menar jag, förlåt. Ah, okay. du mm. Mm. Ja, det menar jag inte. Ja. Men då var det maj. Ah, ja, Vi behöver backa tillbaka till första andra andra världskriget. Ja. Dagens situation, mm. absolut. Och det, var, det var Douglas McGregor inne på när han pratade med Bergmark. Det var ju förvånande. Ja. Just när han pratade med en svensk också, hur kom han in på det? Hur kom han in kom man på det? Ja. Konstigt. Jag jag yeah. Svenskarna minns ju i alla fall det här med första världskriget, kanske till och med det här med ryska revolutionen. Mm. Och, och ja, ryska japanska det det kriget med. kanske. Nej. Och jag tror några minns det. De som tittar på det här ja, några minns, minns det. Några minns det rent generellt i det hela Nej, det sa jag inte heller så. så inte, nej, nej. Faktiskt. Mm. Ja, och, och Scott Ritter han fyller liksom i det här som MacGregor säger. nu De säger inte samma sak. De, säger, bra, liksom, ja, precis. De kompletterar varandra på något märkligt sätt. Där. Och han lägger ju naturligtvis den lite mer alltså säga boots on the ground anstrukna aspekten på i analysen och i det här. Och det ser ju inte så där jätte bra ut med eh, ja, stödet för Hamas. Det har, har ju liksom spritt sig och det är det McGregor på också. Att det har ju helt plötsligt blivit någon form av enighet i den muslimska världen i det här. Och det är ju lite speciellt alltså. Det som gör det ännu mer speciellt, jo det, det är hyfsat speciellt för det var länge sedan de var enade, KIA och, och, mm, så och så, Men något annat som är jävligt speciellt också det är att Det är de allierade de har i västvärlden det är regnbågsslangar Det är mycket sånt. Mm. Och jag vet inte om de är sådär skitimponerade av det, är om det är religiösa förtecken de går efter. Nej alltså det kan uh -huh. nog skära sig till slutet. Uh -huh. Jag skulle vilja se alla de här regnbågsviftande flaggvi flaggviftande regnbågsentusiasterna åka ner till Mellanöstern och vifta med sina jävla regnbågsflaggor. Uh -huh. ser hur länge de stå och vifta. Mm. Jävla dåna! Ja lite speciellt alltså. Ja det är hyfsat jävla speciellt. Mm. Och, och Scott Ritter han var hos eh, Napolitano då. Och han är ju gammal domare och liksom ganska erfaren jurist kan man säga. Och, ja, är... och De var ju liksom ganska så eniga om att det här med... Ja. Den rättsliga grunden till Israels agerande är ju inte det är den som beskrivs i svenska medier. Nu sa de inte det men översatt så blir det ja, så. Ja det är så. Ja. Ändå var det så konstigt. Ja. ja. Och Marviken ska tillverka. Ja. Och lagra batterier. Mm. Ja, Samtidigt som, som eh, ja, alla utan Tesla visst nu går, går ut och säger att nej det går ett sådär för elbilar. Ja. ja fan det är flera artiklar där, det var Toyota det var Ford, mm. och deras om att de det här är kast. Tänk alltså. Ja. Det är kanske inte så jävla mycket elbilar. Nej man vet ju inte hörrudu, det är ju jättekonstigt nej, det och, och, det är, är om det blir det om man sitter med en massa batteri. Marcus Oskarsson hade varit hos Steffo i morgonstudion idag och, och pratat om en ny världsordning om Trump vinner valet. Eh, och, och det har man inte hört tidigare, tog det enligt eh, ja, Madame Backlund här. Och, och, ja, han, har, han har aldrig sagt de orden och Steffo kallade Trump vulgär och, och Steffos polare i USA nu, nu hoppas jag att, att polarna i USA eh, inte är representativ för alla Steffos polare på det viset. För jag känner en del av Steffos polare och, och jag hoppas att eh, de inte ser på saken som ja, ja då som Steffo ser på saken. Och, och, men, men ja, de polarna tror nämligen att Nikki Haley kommer att vinna valet. <trycklig> Ja, ja. Jag hatar att jag behöva... Jag, jag, jag gillar inte att behöva omvärdera dem jag tycker om. liksom. Nej, det är tokigt. Det, det är helt värdelöst. Är det är alltså. en helt jävla nubbe. Ja. Det är inte minst, och liksom. Jag la upp lite av den här badass counseling då. Jag lagt upp två klipp och jag kommer att fortsätta lägga upp små klipp där. ett par här och där. Och han är ju gammal pastor, så pastor. Okay. Ja och, och sådär. Och, och det kan ju vara lite sådär, äh... ja. Det här... Jag, jag lyssnade på det första, du har ju postat två jag lyssnar på det första och jag tyckte det lite tryggt. Ja, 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 absolut alltså. Jag kan också tänka mig att sättet det levereras på större jävligt många. Ja, men lite grann. Och det, är, då ja, därför, ja. Det, det är därför vi ska ha en men, sån här riktig badass som tar de här så, så, så vi för en gång skulle verka lite nyanserade. <laughs> det är bra att tänka där, det faktiskt. Det är ett rent ja. marknadsföringstricks. Ja, ja, det, det handlar om den här marknaden, hur man kommunicerar. Mar en marknad som alltså, inte säljer en dammsugare till en person och en dammsugare till nästa. Och här, utan här, man kommunicerar med många här alltså. Det är lite grann sådär. Men det är bara för jag och... Man, man förutspår konjunkturen. Ja, men lite så alltså. Ja. Mm. Ja. Det är lite som det är. Och det är eh, Erik Tedén han tycker vi måste hålla huvudet kallt nu alltså. Och jag vet inte, både Nej. i USA och Sverige då så pekar inflationskurvorna åt rätt håll. Men precis som sin amerikanska kollega Jerome Powell tror i riktigt del att styrräntan kommer att behöva hållas hög. Och ja, den svaga kronan förblir ett de största problemen, det betonar riksbankschefen. Och i, ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen om det här, för, men, men varför Måste man då liksom hålla styrräntan hög? Är inte det på något vis så att det minskar den cirkulerande penningmängden? Man, varför kan, inte man ta, kan man inte ta tusen procents ränta och det spelar ingen roll? Jag vet att det finns folkvalda som lever i den, jag ska inte säga vanföreställning, men i alla fall den ja, ljusblå illusionen att det faktiskt inte spelar någon roll. Mm. Mm. Ingen nämnd och in glömd med någon sverigedemokrat som heter Söder. Det heter Söder? Mm. Ja, faktiskt. <laughs> mm. söder, ja, det det. Ja. Du, söder ut alltså det, mot Pandemonium, det går åt helvete alltså, Kanske därför, jag vet inte. Ja. Du, och sen kommer en konstig båt där, det där tyckte jag var lustigt. Jag förstod du tyckte det. Eftersom... Ja det ser inte ut som en segelbåt direkt sådär alltså. Men den där riggningen det kan man snacka om kraftigt underriggad. Det ser ut som en gammal piratskepp nästan. Man kan ja, jag den. tror inte det är det alltså. Nej, och, jag, och, och jag tror de här som lägger upp det här är ungefär som de här med Osprey. De, de, de säger att det är intressant då liksom segelfartyg och, och, ja, Portugis då, var inte det, åkte, inte, åkte inte någon som hette Wallenberg till Portugal och, med segelfartyg? Va? och klev av där? Jo det är han. Han låg där ett tag och så hoppade och så drog han ah, sig vidare mm. till Sydamerika ja, Madeira jag ligger där, jag har sett den här i verkligheten faktiskt. Den det har inte jag, jag året, var men jag har däremot varit på Madeira. Det var det är. Du... ja. Den verkar gå rätt så mycket snabbare för motor gå för segel. Speciellt mm. mm, Ja men så alltså. Och det där var ju konstigt faktiskt. Du de här segelfartygen. Mm. Mm. Det Var det samma liksom grej med tullar för dem tro? Det det Man tänker som det här med British Maritime Law. Alltså. Det kan det inte vara så att de hade någon speciella grejer? För då, de här lagarna skrevs ju när det bara fanns segelfartyg men sen så kanske man moderniserar det här på något vis. Jag tror du det kan vara så? Jag tror det kan vara så. Mm. Faktiskt. Tror jag. Ja, det tror jag också faktiskt det kan vara. Mm. Det tog nog inte långa stunder innan människan började åka bord fram och tillbaka som någon smart jävel kom på liksom, att här kan vi ta upp Ja jag... men så ja. Det, är, ja det, det, är... Hur, det, det var väl ändå så att den sjötullen där det var väl någonting som tillföll Ostindiska kompanierna på något vis. Alltså. Mm. De var lite lätt inblandade. Ja. Ja. Dina de, den... arméer hade de också, egen mm. underrättelsetjänst. Mm. Vi fortsätter med båttemat och ser den eh, ja, klassiska bilden, höll jag på att säga numera, men det är det ju inte. Men eh, the, den, den största förstöraren i världen. Mm. Sumvaltjagaren ja. Nummer tusen. Det är ett millennium, va? Tusen. Ungefär så. Det är ändå bak i vikingatiden man gjorde tid av det då. Ja. ja. Så jag tycker det är, det är nåt med summa. Det står ju så här från början såg man beställa 32 fartyg av gasser. Mm. Mm. Den stora och efterhand reducerar beställningen till tre. <laughs> Hyfsad minskning då. Ja och dessutom är det en, en amerikansk jagare så alltså avsedd att attackera landmål. Oh. Borde man inte bli lite misstänksammare och tycka vad är det här för någonting egentligen? Oh. Man kan väl jag säga ser. så här att om man har eh, amerikansk trupp någonstans. Ja men typ i Norrköping. Eller varför inte i... Marviken. Ja, ja precis ja. Men, men vi säger Norrköping. Och, ja. och, och sen så har man... Ja, som Kolkata heter det va? Eller Kalkutta säger vi men... Oh, ja, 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 ja. Ja, ja. Det där är konstigt. Alltså, då kan man ju säga så här om den amerikanska truppen då. Säga då låt säga nationalgarden, bara för att ta, ta ett exempel. Då, sådär. Mm. Då, då har ju de inga svårigheter och, om någon liksom riktigt tuffar upp så, så här, och beställer dit lite indirekt eld. Alltså. Och, och, och den, kom, den kom med snabbleverans alltså. Och hög precision, oh, oh. helt säkert. Det är ingenting för lokala gangster att käfta emot. Inte ens MCN så då scenklar. Alltså. Inte ens kurdiska rävar. ska rövar. Jag ska aldrig säga så fula ord. <här> nej, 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 det är Jag bra. Ordar... Ja ja ja, ja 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 ja. ja, det där är lite konstigt. För säkerhets skull så finns det en rysk oligark som har byggt en som ser nästan likadan ut i civilformat också ovanpå ja, allting. Ja, så det är det. Ja. ja. Jag vet inte, det är ju inte dåligt alltså. Nej, de, jag det man, man dåligt kan, nej, det tror inte jag heller alltså. men man kan säga så här med, med en sån där i färgerna då för att som understöd till de här Eh, ja, om man ska säga nationalgardet då. Mm. Landresurserna. Mm. Ja, men om vi till exempel hade sådana i Sverige då när det börjar blåsa snålt alltså. Ja. Uh. Alltså då, ja. Uh. Det där är ju lite speciellt, det måste man säga alltså. Ja. Och den behöver nog inte ens ligga i Östersjön för att kunna tacka hela Sveriges landytan. Nej, det behöver den för det första inte heller göra. Men om man för alla ska ha klart för sig tänkte jag då att man kanske ska statuera ett exempel alltså. Ja. ja. Rent optiskt hade den gjort sig jävligt bra i hamnen i Sundsvall. Så. Ja, jag tror det hade, hade varit bra och då ser man den från kommunhuset också. Ja, bara det, bara det. det är ju helt klart moralstarkare. Ja, eller hur? Det, det manar ja. till, till en viss avhållsamhet ja, Frå, från... Ja. Uppmuntrar inte till excesser. Så mm, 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 mm. Så, ja. ja. Ja, det där är ju speciellt alltså. Ja. Och nu, nu är det liksom mera öppet då till och med om ni skriver till exempel det här med Selenski med, eh, och, och, liksom, mm. och korruptionen. och ja, Människor själ alltså som att det ingen, mm. finns ingen morgondag. Mm. Mm. Om vi säger så här, vi, om man tar det vi pratar om idag då till exempel. och, och de hypoteser vi lägger upp här. Så tar man och tittar på vad till exempel Douglas MacGregor och, och, och äh, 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 Scott Ritter, vad de säger. så ser man ju att det finns ju ett mönster i det här. Till och med fåglarna, <laughs> Fiskljusarna dyker upp för att passa in liksom. Ja, ah. man en, en sak som vi diskuterade igår kväll. Någonting som jag uppmärksammade igår. Det var gällande en båt som heter Icon of the Seas. Och, och till och med en gammal sjöbus som kom nu lyfte lite på ena ögonbrynet i vart fall. Och, och konstaterade att det var en rejäl pjäs alla fall, alltså. men, då, men sen var han tvungen att plocka fram eh, ja, den gamla vanliga. Liksom. Hon kommer alltid, hon kommer alltid alltså när det är så, Men du, så. Jag, jag, kollar li, jag kollar vidare lite på det här. Vet du vad klassen före den här, den här stora, största nu då som har gjort kryssfartygen? Vet du vad klassen före den här hette? Nej. Det är kvantumklassen. Ja, jaha, ja, där ser man. Ja, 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 ja. Den första hette quantum och the seas. Och spektrum ja. och ja. seas, och ja. Se där ja. Ja, och de var... byggdes ju då 14, 15, 16. Jaha. så precis mm. som med. Inte. Ja, och det där var ju lite speciellt alltså. Ah. Mm. Nu ska byggas tre av den här. Det är lite grann som White Star Lines upplägg där alltså. Three is a magic number. <laughs> Ja oh, man undrar ju. Ja, det, det var det första han som slog mig när, ja, när jag hörde talas om den igår. Mm. Ja, <tryck> alltså. Vad fan ska <tryck> de ha några systerfartyg? Ja två till. Tre stycken alltså. Men vad fan! Ja vi får se vad det blir Ja, ja, Ja ja. ja. Mm. Mm. det är näringen överlag. Dessutom så var det ju som så också med rederiet Royal Karibien International. Alltså, de startades alltså då i slutet på 60-talet tror jag men det var mm. i eh, Norge. Mm. Ja det var ju det där han sa ju det med Skandinavien där Douglas MacGregor. Det var någonting. Han sa det ju inte rakt ut på det viset och, och, och Bärmark. Eh, jag tror Bärmark spelade lite i teater där och sa liksom att de var med i ursprungsuppsättningen där på, på NATO. Och så vidare. Mm, de, nej, de, de hade nej, nej, ju nej. varit ockuperade och det här ockupationerna här var väl det som föranledde Douglas MacGregor mm, att sä, säga då att, att det här med historieskrivningen gällande Skandinavien och andra världskriget måste revideras totalt. Ja, oh, totalt. Det var inte en Rätt eller mindre den uppfattningen fick jag. Ja, ja det så tolkar jag, jag alltså. det men Det var liksom, nej, nej det är där är bara skit. Och det är det ju, det har vi sagt några år också. Jag ja Ja det var ju det här med Som Harryson, Dick Harrison kom med där med med det där lejonet det var sån Allan man. Alltså inte Thomas ja. man, för igår åkte jag på en sån jävla Ja, det jävla förnedring. Ja, det var lite spunk fan när folk kommer ihåg. Ja det, visst, så... vet du. Jag är, är det någon som var med i det här samtalet? Säger, Men du har ju... är, det, är det familjen Mann då? Han var en legendarisk mytoman, så legendarisk så att han till och med måste tas upp av Dick Harrison nu. Här snackar vi inte liksom några... Det handlar om den tyska författaren Thomas Mann. Ja, och, och den boken står här bakom då, det, det, det kommer inte jag ihåg. Eller. Sådär, Så att det var... Du har uppmärksammat tittaren? Ja precis, alltså. annars har jag ju planerat ut böckerna med viss omsorg. Nej, har du en tankebok om hur böckerna Jag hade ju aldrig kunnat tänka mig! Ja, ah, det är Nej mig. Nej, okay. men, men så ja, precis. Alltså. Vilken överraskning. Ja, precis. Alltså. Ja. ja, man vet ju aldrig liksom. Ja, och, och sen igår så var det ju då eller dök det upp då på i alla fall en eh, liten Joe Rogan-podd där. Ja, det var inte heller. Jo, alltså. Och, och, och den börjar i princip med det här med radioaktiviteten och Fukushima och Tjernobyl och, och så vidare. Och, eh, det verkar jättekonstigt för de säger liksom att det, verkar, det är inte alls så där farligt och... och, och ja, Elon Musk han verkar ju väldigt påläst om det här med fotoner och... Eh, det kan jag tänka mig. Ja, så, så det, han, han var ju väldigt... Eh, ja. Okay. Det verkar ju som... Så jag såg att han klick, klickade upp den och den var jävligt lång. Ja, jag menar, det verkar ju liksom lite grann som att det är samma tema där som Douglas och Det verkar vara lite revisionsdags. Alltså. Ja, alltså det, är inte bara, det är inte bara det här som Dick Harrison är inne på att den svenska självbilden måste revideras. Ja, den svenska hjälten håller inte längre. Nej, den gör ju inte det. Va? Hur många, många svenska... Ja, jag tänkte just säga det. Alltså. Det verkar ju liksom ligga lite i farans riktning. För, för han var väl kopplad till Sverige under andra världskriget? Raul ja. Ja. ja det var ja. inte mm. ja, Jag kan inte detaljerna rädda men hade han diplomatisk åsikt eller inte? Jo det hade han väl i alla fall. Men å andra sidan handlar han ju släkten som skötte utrikespolitiken ja, så det lär ju inte av ha varit några konstigheter på det viset i alla fall. Nej det hade mm. varit mer konstigt om han inte hade haft det. Mm. Ja Och vi glömmer inte var Stalin sa. Nej det gör vi inte. Nej. Vi glömmer heller inte vem det var som efterfrågade uppgifter om Raoul efter Sovjetunionens fall. Ja till och med innan tror jag det var. Jobbat, innan, ja. det var det 85? Var det, var 85. det, var innan, det var. Ja, ja 80-talet var det i alla fall. Det vet jag. Ja, då är det var innan. Mm. Det, så ja. Ja, konstigt. Jätte. Mm. Allting är inte bra alltså. Mm. Och Joe Rogan han uttryckte bekymmersamt alltså tyckte han det var att ja, vad som har hänt i världen under residentskapet. Det underlivsporslinska residentskapet alltså. Ja, och kriget i Mellanöstern. Mm. Ja alltså optiken är glasklar. men vi hade, vi hade Trump i fyra år. Det har aldrig varit så lugnt i världen höll jag på så här rent så han startade inga krig och sånt, så han fick i residenten och nu är det ut som det gör. Ja lite grann så. Va? Och det, det kommer väl att leda till förmodligen att, att det folk får att välja på här, du, du kommer ha ett läge som kommer hetsa för krig och ett annat läge som kommer hetsa för krig mm. Så kommer världens befolkning få välja. Ja Så ja. Ja och, och det kommer väl att bli så det här Utfallet av det här, jag, jag, vi har ju sagt det i alla fall, jag har sagt det några gånger det här med att nu, Israel i sin nuvarande form och tappning tillsammans med EU och NATO står inför... Ja, så får man tolka det som man vill alltså. Mm. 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 Och, och, men det blir i alla fall inte mindre än så, så kan vi säga. <laughs> mm. Mm. Och sen en, en annan sak som man kanske ska ta till sig, det är det hela... <clears throat> Om det nu tillverkas massa bomber och missiler och vapen och hej och ja, är det någon som på allvar tror att de aldrig tänkt använda mm. Seriöst? Det ska man nog fan sluta upp med att tänka. Mm. Är det, det, är, det är totalt vansinne om vi inte slutar upp med den här vapenproduktionen och grejer. Så ja men då är det ju någon annan som säljer det. Det är ju det, det är ju det. Så då är det ju lika bra att vi är lika dåliga ja, som alla andra. Mm. Jaha. Man kan ju alltid vara bäst på vad vara sämst. Ja men eller hur. Någon och och naturligtvis en svensk man i ihjälskjuten i Sarajevo. Skott i Sarajevo alltså. Mm. Det var med den kurdiska rävar att göra. Ja, koppling till Foxtrot-nätverket. Men konstigt nej. alltså. inte mm. Ja. SVD man, man kan har sökt svenska UD som inte kan kommentera det nu, nu. Nej. nej. Det är, det är konstigt är det, det där. Men man kan säga så här i den offentliga historieskrivningen så var ju skottet Saraje, i Sarajevo ja, det var ju väldigt avgörande för att det skulle bli krig. Ja. Mm. Det, hade det, mer, det hade inte så mycket med strategiska naturresursflöden och begränsningar ja, av dem och, ja, och järnväg. järnvägar och sånt där. Mm. Teknisk utveckling? Nej. nej. Nej, det är tydligt det. Ja, <laughs> ja, ja, det var tydligt det. Ja. Det ja, ja. är bara att läsa historieböckerna ja. så blir det ju tydligt mm. som helst. Ja, och Elon Musk han verkar kliva fram. Mm. Lite grann alltså. Mm. Mm. Och det krävs väl förmodligen. Jag tror inte han köpte Twitter för att tacka tillbaka. Ja. Han säger ju det att ja, den här riktiga fighten det är alltså mellan utrotare och humanister. Mm, men vi är... ja, igen då, vi kan ju säga som jag sa innan krigshetsare och fredsivrare. Ja. Vilket som är vilket utav Extinctionisten Humanisten. Det man räkna ut ja, ja vi är ju en humanitär stormakt så det kan ju inte vara... Ja det är vi. Ja, precis, det är... Alltså. Och, och jag tyckte det var dags, jag såg en liten notis om den allmänna arvsfonden igår. Tänkte du var dags att höja ett steg till då och då ställde jag frågan då. Är allmänna arvsfonden en korrumperad tvättmaskin? Jag antar jag att frågan är retorisk. Har gamla människor ofta kontanter hemma? Är det någon som kommer gnälla när myndigheten kommer med de där kontanterna och ställer in dem i? Ja. Ja. det är Ja men det där är en rejäl tvättmaskin det måste man ju säga. Ja alltså jag var inne på det, nu kommer att inte så men mm, det är hyfsat stora summor. Ja. Och sen kom, la jag upp den här med Ronnie Coleman och det här med hans ryggskador i knäböj och så där. Och jag, jag kan väl ta lite mer om det kanske på, på hälsomysen då men, men, men... Som sagt det där är ja, det. någonting man ska tänka på. Alltså, lite grann. Och, och framförallt så är det väl så att eh, ja det här med att hålla på och böka med de där vikterna när man inte ens tävlar i att lyfta vikter. Vad är det för jävla trams liksom? Oh, ja, alltså, jo, jo, det där verkar ju helt hjärndött alltså. Rakt ja. Av. ja. Det och, och, och det blev ju som det blev då. Många tycker det är jätte... Bra ändå. Alltså jag tror att mycket av det här går nog ut på att nu att vi måste faktiskt revidera lite grann i de här delarna. Och, och jag, jag kan säga så här, det är egentligen inte många människor som har lagt ner den energin på knäböjningar som jag har gjort. Alltså. Och, och, och Ronnie Collman må var, var ju varit liksom hyfsat. Men, men jag gjorde rätt många tior mer, alltså tio alltså kilos vikter mer än vad han gjorde. Och, och, och ja han vägde väl i alla fall en 40, 40, 40, 45 kilo mer än vad jag vägde. Så, ja, men, men, mm, det, det, men det kan vi ta vid de mysen så att säga, hälsomysen. Nej, men det, alltså, det, det är inte så jävla svårt kan jag tycka att förstå. Att, jag bara lyfta så tungt, tungt som möjligt. Det kommer att gå sönder till slut. Ja, det, det måste vara bättre att ha en träning med mindre som är mer långsiktigt hållbar. För ja, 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 ja. Väldigt fint uttryck. <laughs> oh. Men det, det, alltså, ja. att, att den ska behöva... Oh. Ja. Ja. Oh. Det är inte kärnfysik det, är. Mm. det är fan inte. nu. Och det är helt, det Det är helt givet. Det är bara att titta på alla elitidrottsmän. Mm. När de är klara med sin... De, de är trasiga rent fysiskt. Oh. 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 Är, that's it. Det är vad som händer när du drar det mm. för långt. Alltså det är inte... Mm. Är det är ju fritt våld, det får man gör, ja, om man vill, men satsar du på ett långt, ja, behagligt, ja. men icke smärtsamt liv så ska mm. du nog fan inte satsa på elitidrott. Nej, men lite så. Det handlar ju om friskvård, det handlar om samhällets långsiktiga ja. hållbarhet. Mm. Och jag menar, vad fan ska du med 50 miljarder till om hela din kropp? Då du förstör du, du fan inte kan röra dig. Utan Nej, och Nej. men precis så ja. Mm. Jaha och eh, amerikanska kustbevakningens igel där alltså. Örnen. Ja. Med en jättestor. Ja den är fan större mm. än hela boten. Flaggan. Stars and stripes. Mm. Den är större än En Rejäl flagga där. Ja en stöddetygd Mm. mm. Ja och det kommer, det kommer samtidigt som skotten i Sarajevo. Ja, kanske, var, kanske är så att det är något som har hänt i USA alltså. Faktiskt. De har ju fått en ny tolman. Ja till exempel. Han verkar ju vara rätt hård på Uh, ja. och, och verkar... Han verkar Då är ja. inte så velig. Verkar... Han, han verkar ha koll på vad han har tänkt sig göra. Mm. Ja, men så är det ju. Ja. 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 Och vi kommer tillbaka till Ukraina och uh, Ukrainas president Zelensky Och han har ju en envishet som gör gällande att man ska kriga till Ryssland är besegrat och det begränsar möjligheten att hitta en ny strategi. Det säger personer, ja, precis alltså. det säger personer runt Zelensky till Time Magazine som vill följa med presidenten tillbaka till Kiev efter hans besök i USA. Alltså, alla former av förhandlingar med Ryssland är fortsatt tabu vilket retar Eh, en person som beskrivs som en av Zelenskys allra närmaste medarbetare. Han lurar sig själv. Vi har slut på alternativ. Vi vinner inte men försök att berätta det för honom. Andra personer när presidenten säger att han känner sig sviken av omvärlden har förändrats under det första krigsåret kunna lysa upp ett rum i sin optimist eller med ett skämt. Nu, nu är han bara arg, säger den här personen. Nu går han in, får uppdateringarna, ger order och går ut. Silenski alltså. själv säger att krigströttheten drar fram som en våg i USA och Europa, men att Ukraina har inte råd att tröttna. Han menar att ingen tror på Seger lika mycket som han själv. Men att det upptar all hans energi att övertyga sina allierade om saken. Och, och det här är alltså om ni nu alltså. Mm. Det är ju konstigt. Nej. De vann Nej. ju i förrgår. Ja, i alla fall förra veckan. De har fan vunnit totalt och ett och oh, ja precis ja. alltså. Ja. Den här veckan är jag lite trögare till Men kanske vänder nästa vecka. Ja jag vet inte det är jävligt konstigt alltså. Ja. Men, men, men man får ju förstå att det går trögt också med tanke på att ryssarna klarar att bygga om sina vitvaror. Ja ja ja, ja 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 ja. Det får ju Skalman att ska ska framstå som trögt. <laughs> ja helt klart. Ja. Och ja. Familjen varnade för psykproblem före massmordet när det gäller den här... Eh, Herr ja, här är Här kortet ja. Liksom. Mm. Och, och han tros, står i Svenska Dagbladet, Robert Kård tros därefter ha begått självmord med två skott i pannan. Ja, det står ju inte med två skott i pannan i den här artikeln. Mm. Men det, ja, man har ju läst på andra ställen att alltså. Och ja, det, blir ju inte det blir inte bättre om man blir med två skott i, i nacken. Han har ju två händer så han kan ha hållit en pistol i varje och så fyra han ta bägge samtidigt. Man kan ju leta möjliga förklaringar på det viset. Det det fan, de, eller så kan man ju gå på, på det som verkar... Ja. Men det var ju någon, vad fan var det? Det var ju också borta i bort, USA. Undrar om vi hade någonting med läkemedel som skulle Det är ju tåg som jag kommer inte ihåg. Men det var ju någon som tog livet Han borde sköt sig och hängde sig. Ja. Det är ju ganska bra. Ja. Mm, mm. ja. Ja, ja. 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 Eh, ja, plötsligt vaknar den där hunden alltså, som ska vina och dela den där Helt plötsligt händer någonting, alltså, ett uppvaknande. Mm. Han som den där som fick vatten i näsan. Mm -mm. Det hände någonting någonstans någon lång... På något vis alltså. mm. Och ja, veckan efter att terrorstämplade Hamas inlett sina attacker i Israel var några av om... Av de populäraste sökningarna på TikTok, eh, grafiska videor från Israel och livesändningar i Israel just nu, skriver CNN. På sociala medier sprids propaganda snabbare än någonsin från alla håll och båda parterna har lång erfarenhet av den uppkopplade världen. Både Israel och Hamas var tidiga på bollen och sedan 2000-talets start eller början då haft en, en stark, närvar mm, stark närvaro på internet, säger David Bergman som är doktor i psykologi vid Försvarshögskolan. Han nämner bland annat november 2012 när Israel dödade dåvarande Hamasledaren Ahmed Jabari för att sedan ladda upp en video av attacken på Youtube. Samma dag hade israelisk, Israels militär IDF alltså, skrivit ett inlägg på ex dåvarande Twitter där de rekommenderade Hamas-medlemmarna att inte visa sina ansikten ovan jorden under de kommande dagarna. En skillnad från då är att det nu har blivit allt lättare att skapa falsk media. David Bergman pratar om en Ukraina-effekt. Ja, vem är det som har skapat de här falska bilderna då? Hur mycket av allt vi har fått oss till livs de sista åren gällande Ukraina och nu då? Mm. Det är det. Är ja. Det är därför. Och visar sig då att videomaterial från datorspelet Arma 3 har använts som falsk information i Rysslands anfallskrig mot eh, Ukraina. Ja nu är det i alla fall ingen fullskalig invasion längre. Det har slutat Nej, den det på är något det vis. Är ja mm. och dessutom vi kommer ihåg när Carl Bildt twittrade. Var, vad hette det fortfarande? Det var ju någon, ja. någon bild från något tv-spel. Ja just det. Då, ja. Mm. Så, om det nu var Carl Bildt. Ja det är ju konstigt alltså. Mm. Och då stora ja. mängder alltså falsk och missvisande information. Ja. Ett exempel är en video på, med krigsscener och texten Ryssland vs Ukraina krigsstart. Den visar dock inga verkliga scener från invasionen utan scener från det realistiska datorspelet Arma 3. Videon var en av flera som anklagades för att sprida falsk information och en liknande spridning sker nu i kriget mellan Israel och Hamas. Vem anklagade vem för vad? I det kanske man ska resa frågan till också. Han ljuger ju inte när han säger så här nämligen. Och det kan vara precis tvärtom mot vad man egentligen kanske, eller många uppfattar det som. Alltså. Mm. Mängder av gamla filmklipp, videor från krigsspel och förvrängda uttalanden har lett till att EU-kommissionen krävt information om vilka åtgärder Teckenjättarna har tagit när det gäller spridning om Hamas attacker i Israel med fokus på olagligt innehåll och desinformation. Teckenjättarna är, ja, är Meta, Facebook, Instagram, TikTok och X vars ägare Elon Musk har fått en kraftig varning från EU. Ja, en tidigare ex-anstaltat sa till Svenska Dagbladet att lögner om Israel och Hamas har spridit sig som en okontrollerad skogsbrand på plattformen. Både Israel och Hamas var tidiga på bollen säger David Bergman. Och Hamas vet jag inte, inte, de skapade av Israel kanske? Eller ja, djupa staten kanske Israel? Det verkar ju så alltså. Den som först rapporterar om krigets händelser är nästan alltid en person som själv är på plats och som filmar med sin mobil. I krigssituationer är den personen inte sällan någon som tillhör en av de krigande parterna, säger David Bergman. Då. Mm. ja Ja, jättebra, helt enkelt. Mm. Ja. Jag har väl egentligen bara en kommentar. Men jag tycker faktiskt jag 80 Ja Det är ju så. Mm. Men, men vi kan ta lite på slutet alltså. Ja eh. Lite Ja precis som i början, vi kan ta det uppe också. Precis som i början av Rysslands invasion av Ukraina har det spridits ett klipp från datorspelad material och det påstås vara en verklig video på en Hamaskrigare som skjuter ner en israelisk helikopter. Ja, hur gör man för att undvika det här? Då? Man rullar med ögonen när man får höra det här, men det är viktigt att vara källkritisk. Tänk på att våldsamma bilder och videor kan skapas skapa starka känslor. Då är det extra viktigt att vara källkritisk, säger David Bergman. Yeah, um, det, är mm. det har också uppstått en oro om vilka som tar del av informationen, vare sig den är felaktig eller inte. Bland annat läggs stora mängder klipp ut på sociala medier där många barn och unga spenderar tid. Israels militär har spela, eh, spenderat 1,5 miljoner dollar, omkring 17 miljoner kronor, på internetannonser sedan Hamas inledde sin attack. Det rapporterar nyhetsbyrån Reuters. Bland, an bland annonserna finns videor med explosioner, maskerade soldater med vapen och raketattacker. Ja, jag vet inte. och, och Israels utrikesdepartement har ingen aning om hur annonserna hamnat på de här spelapparna. Ja. ja, jag vet inte. Det vet jag ju men ändå. Alltså. Mm. Ja. Ja det är ju lite, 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 lite udda alltså. Mm. Och ja, jag vet inte. Det är konstigt inte. att de inte nämner de tre moderna krigets tre komponenterna. De Jättekonstigt. Det, mm. <laughs> det är så det enda som saknas nästan. Ja, ja, jag vet inte. Faktiskt. Mm. Ja. Och Schweiz det är neutrala där ja. Uh -huh. mm. Ja. Ja. Och, och nu kommer det till i svensk narkotikapolitik Mattias Svensson i Svenska Dagbladet ledare. Hur var det med Nisse Beirut och Jonas Artelius och Canegis, Det var dåligt det? för hela världen. Ja men det var väl det. Var det? Var? <laughs> <Ja>. <laughs> har det visat sig. Mm. För den som tittar efter. Faktiskt. Och den djupa statens roll när det gäller narkotrafficking. Det är någonting som man har hållit på med. Det verkar ju jättesäkert att det är så. Mm. Konstigt alltså. Thomas Lindéns narkotikautredning, en öppning för någonting bättre. Slagordet glasnost uttryckte den sista sovjetledaren Mikhail Gorbatjovs önskan om en mer orädd samhällsdebatt. Hans syfte var att med klarspråk och bättre genomlysning reformera den kommunistiska diktaturens stagnerande ekonomi och samhällsliv. Mycket finns kvar att göra för att minska dödligheten bland missbrukare. Termen är relevant för den svenska narkotikapolitiken och för en utredning, stats utredning 2023 62 Thomas Lindén, avdelningschef i Socialstyrelsen nyligen lämnat till regeringen. Redan titeln Vi kan bättre. Ja, det kan man väl lugnt påstå. Ja. Kunskapsbaserad narkotikapolitik med liv och hälsa i fokus, säger han eller säger oss två saker. Det, den strikt förbudsbaserade svenska narkotikapolitiken har för det första inte varit bra och för det andra varken varit kunskapsbaserad eller haft människors liv och hälsa i fokus. Va, vad är det han säger egentligen att Nils Bejerot och Jonas Artelius håller på med då? Vad <laughs> då ska, ja, ska man säga? Människofientlig aktivitet? Så kan säga. Det måste nästan vara det va? Ja det är svårt att ta mm. Om det inte var bra för människor som var, dåligt för människor, då var det väl dåligt för människor i de här Ja men lite så va. Ja. Mm. Lindéns utredning nämner bara i förbigående att andra länder närmast närmat sig legalisering delvis på grund av den organiserade brottslighet, inom, eller så, brottslighet som annars tar över narkotikamarknaden. Alltså. Aha, om det är, om det är, är, är liksom illegal, illegalt alltså, då tar den organiserade brottsligheten över narkotikamarknaden. Aha. Mm. Man kan säga så här att om ingen tjänar pengar på det skulle det med andra ord inte vara så särskilt lönsamt. Så kan man faktiskt <här> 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 säga. Man kan säga så också. liksom. Det är klart man kan. Ja. <här> ja. Ja, men ja, jag vet inte. Det var också... Ja, ja, den var också förhindrad att ompröva kriminaliseringen av eget bruk och innehav av droger som under drygt 30 år slukat allt större polisresurser utan att minska drogbruk eller relaterade problem. Lindén nämner denna brist på resultat och pekar på önskvärdheten i att utreda en avkriminalisering. Han ifrågasätter också den förhärskade dogmen om att tillräckligt strikta förbud kommer att leda till det narkotikafria samhället. Ja, Lindén påminner också om att svenska politiker inte kommer att kunna fortsätta att blunda för de vidare frågorna. Framförallt visar han Ja, att det finns mycket kvar att göra för att minska dödligheten bland missbrukare. Redan det visar hur omänsklig och cynisk den nuvarande politiken har varit. Det går exempelvis inte att köpa sprutor på svenska apotek, vilket Lindéns utredning nu föreslår. I något slags eh, systemlogisk renhetsiver har svenska politiker ansett att det är bättre att sprutnarkomanerna får gulsot och hiv av att dela nålar med varandra. Ja, alltså det, det har ju blivit bortom löjeväckarna för rätt länge sedan det här skulle jag säga. Ja, alltså, om nu systemet går ut på att tjäna pengar, tjänar du pengar bäst pengar på sjuka eller friska människor? Ja, men man kan ju inte bara skrota hela narkotikamarknaden för då skulle det ju gå åt helvete för hela valutafinansiella systemet. Alltså. Så är det, det går också. inte. Ja. Nej, det är absolut. Ja. Ett kommunalt veto har hindrat fram till 17 då att smittspridning i dessa utsatta grupper motverkas genom utbyten och att sjukvården vid särskilda mottagningar erbjuder rena sprutor under sekretess. Gabriel Wikström, Socialdemokraterna, förtjänar en eloge för att som folkhälsominister har rivit upp det här vetot. Men det finns fortfarande regioner i Sverige som ännu inte infört möjligt till sprututbyte. De ansvariga politikerna har människoliv och lidande på sitt samvete. Thomas Lindgren föreslår fler behandlingar och metoder som fungerat i andra länder som brukar rum att missbruka istället för offentliga toaletter eller lekparker ska kunna injicera i rum kopplat till sjukvården och drug checking då, att den som brukar droger ska kunna kontrollera om preparaten är säkra. Sådana skademinimerande arbetssätt hindras dock av den nuvarande kriminaliseringen av eget bruk och innehav. Lindén påminner också om att svenska politiker inte kommer att kunna fortsätta blunda för de vidare frågorna. Allt fler svenskar använder narkotika på ett sätt som det är enligt utredningen beskriver som ansvarsfullt, kontrollerat och oproblematiskt. För det är kul, förbättrar hälsan och måendet ger ökad prestation i arbetet och hjälper i vardagen. Varken totalförbud eller moraliserande mot har hindrat den från att bli ett bli fler. Ett, ett av utredningens mer naiva förslag är att förebyggande informationsinsatser ska kunna minska drogmissbruk bland unga. Detta kan majoriteten ogilla, men frågan Ja, hur dessa svenskar kan få tag på droger utan att behöva vända sig till kriminella kommer inte att försvinna, inte heller legaliseringssträvanden i andra länder. Precis som Gorbatjovs glasnost är Thomas Lindéns utredning bara början. Insikten om bristerna med dagens narkotikapolitik kommer bara att växa. Det är Svenska Dagbladet alltså? Mm. Nej, ja det är det. Mm. Ja. Ja. Oh. Ja. Och jag la upp då, ja. Eller vill du säga något mer om det är no. med de här experimenten de har gjort med möss då jag tänker på. är de... är ja, dels de gör de beroende av kokain och vatten och, och socker och vatten. Och mm. sen när de får välja så går allt över till socker så det är liksom värre än kokain. Men mm. det, det är inte det för då, det var ju någon som tänkte men jag tror fan att de håller på, de har inget att göra. Så de skapar ju ett musparadis för dem. Mm. De, ja det finns allting som en, en mus kan önska sig då. Mm. Mm. Ja, så, då har de slutat knarka allihop nästan. Mm. Det kan vara värt att tänka på mm. i det här samhället. Ja det kan det vara. Ja. Det här systemet. Mm. Håller det människor fånga eller gör du någon frigjorda? Ja, lite så. Jag delade en artikel från The Guardian gällande Raoul Wallenberg. Alltså, och ja... Familjen Wallenberg vet ju inte säkert vad som hände honom efteråt, kanske. Det, inte, kanske det sägs men... ju så. Ja, mm. Och, och, de vet, det är inte lätt att veta. Mm, men... Man säger att det finns bevis alltså. Och, och Stalin sa väl att det fanns bevis så vet jag tolkar saken. Han tänkte ju använda dem så det får man nog utgå ifrån. <laughs> mm. det, det är svårt ja. att använda bevis med man inte har. Ja. Ja. Mm. Mm. ja, undrar om det där kommer fram. Eller? Jag undrar inte jag. jag, undrar bara när det kommer fram. <laughs> ja, visst. Ja, och, gör du med. och, och man, man, man undrar så här att, ja, eh, så här att eh, hans medborgerliga mod inspirerar oss och så är välbehövligt i dagens värld. Regeringen kommer att fortsätta att stödja arbetet med att försöka få klarhet i hans öde, alltså, säger Margot Wallström. här då. Berger säger då i sin tur att det, det är inte är riktigt bra nog det här. Alltså hon sa att det finns en klyfta mellan orden och handlingen. 75 år efter att Raoul Wallenberg riskerade sitt liv i Budapest är frågan inte längre när sanningen kommer att bli känd utan varför ingen deras sidan verkar ha den politiska viljan att avslöja det här. Alltså. Mm. Det är någonting i det här som kommer att rubba status quo. Ska vi gissa på att det kommer att påverka staten Is Israels Israel, ja. utsände i och nuvarande form och tappning. Jag tror att det påverkar lite grann. Ja, och det är jag helt säker på faktiskt. Alltså, ja, men. Tror du att det kan påverka kanske Nato rent utav? Kanske EU också? Oh. Hela jävla kittet faktiskt. Ja men faktiskt. Det är, alltså, vi kommer ju tillbaka till och hans beskrivning av mm. eh, världshistorien i Skandinavien under den här tidsperioden. Vet du vad är? Det kan ha varit, ja, så att, att det här sitter ihop alltså i verkligheten på något vis. Och nu inte. kommer vi hit alltså. För den här delar jag ju innan jag såg MacGregor senaste där. Ja, ja, ja mm. Det verkar jävligt konstigt alltså. Mm. Verkar jävligt lägligt. Ja, faktiskt. Det är tid för allt och, och mm. det finns tid för allt, ja, det gör det. Ja. Deras tid verkar vara kommen. Ja. Och, och det verkar ju tjurigt i Söderhamn där med den här konstiga bakterien. Vi tänker på Micke Rawlinson. Ja. Mm. ja. ja det där är... mm. Och så just att det inte vill ge sig utan det, är det hänger på. Det ja just det, var konstigt. Ja. De där, den här typen av kemisk eller biologisk krigförande verkar väldigt speciellt. Va? Det, kan det ha med man, genmanipulerade saker att göra tror jag. Ja det kan man tro. Ja. Det kan och och ett, ja. kemister av alla sorter inblandade i det där nu. Mm. Mm. Och det, och, vad ska man säga, kemister mm. av jävulens kemister. Fast en det. bok ja. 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 Just det. Mm. Ja. Och det är det där är ju också en rutro genom mm. hela jävla kick. Det är Inte minst 19, då, kemiindustrin. Och jag ja. men, du har ju sagt det mer än en gång. Det är grunden till allting. Ja. Men vi har då, det är kemiindustrin. Det är väl ingen oljeverk, ingen läkemedelsverk som är, Ingenting äh, utan äh, kemiindustrin. Nej. Äh. Och vi har fortfarande då Bayer, ett gammalt IG farben företag som sticker upp sitt fula tryne och köper Monsanto när de är för jävla... Mm. Ja. Mm. Ja det finns en del som behöver komma upp till. Ja, Riksdagen håller stängt möte om krig och krigsfara nu alltså? Ida, ja men det är nej, det ja, fara. Det säger talmannen att det gör de ja. med mm. han, han skriver i ett, ett mejl till all, alltinget att mm. riksdagen citat återkommande genomför den här typen av aktiviteter. Mm. Och jag måste säga snart 60 år jag... Jag har alltså aldrig hört i hela mitt liv om att riksdagen håller stängt mot om krig och krigsvår. Ja men säg det behöver ju Nej. kanske bara vara ett par de par senaste åren så där. Det kan ju vara så, så. Då har han ju inte ljugit heller. Men han har tänkt lite på ordens... Ja jag vet Men det är ju så korrupt, om, det, om, om det är så att det föreligger liksom... Ja. förbud alltså. Mm. Visst. Inte ja, ja, absolut. Alltså, ja, det är ingen kritik mm. så mot Norlén. Det, det är det inte. Mm. Men det, vi, kan väl, vi kan säga att de där är hyfsat begränsade i, sitt, i sin uttrycksförmåga just nu. Ja, nu är det de kan nog inte det är säga som... vad som helst, när som helst, när ja. som helst. Det har de svårt att tro. Ja, nej, det, nu är det ju liksom vad man kan kalla för ett ytterligt speciellt läge alltså. Mm. Ja. Och jag är inte helt säker på att det är så jävla bra att sitta på positioner i riksdag och talmansposter och sånt där mm. i det här läget. Antingen, alltså, antingen sitter man ju där för man är helt jävla värdelös mm. eller så sitter man där. Och, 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 och den här ja utrikesnämndens ordförande. Ja, Carl-Gustaf. Mm. Ja, han fick ju en fin låt i alla fall. Det fick han. Ja, det fin, var lite alltså. rolig. Ja, det tycker jag också. Hit, alltså, hemma. Mm. Ja, speciellt alltså. Mm. Det är speciella tid. Ja, det får man fan säga. Det. Mm. Och det kommer att bli otroligt speciellt nu framgent. Och, och det är inte vågat att postulera att det det här som Douglas McGregor tar upp när, med, med Bergmark där. Det kan ju vara så alltså att det, det, det är till någon form av revision av historiebeskrivningen för Skandinavien. Ja om den nu beskriver verkligheten dåligt så måste det ju rättas till. Mm. Och, och det är väl så att det här med Israel som kärnvapen. Makt alltså. Det var väl ändå den här motståndsrörelsekillen där. Han som gjorde blixtkarriärer när den gamla ledningen dog där. Mm. Han som styrde den norska motståndsrörelsen. Du vet telefon. Ja, från Stockholm. Stockholm. <laughs> Hauge va? <laughs> han hamnade väl sen i, ja det var något norskt sånt här kärnkraftföretag och, och norsk kärnkraft det hade väl kanske inte till ringa del att göra med han Christian Birkeland. Det var han som åkte båt där ja, eller nej. åkte till Japan ja, och träffade, det kanske han inte gjorde förresten. För det står ju ingenstans att han träffade Gustav Oskar som var nej. Ja, västerlands första enda... typ, nej. Ja, Han hade visserligen affärer med resten av familjen. Ja, han skickade ju två brev då. Ja, precis. Och mm. sen dog han. Han hade affärer med övriga släkten men man, nej. Man, inte, inte... Nej, nej, nej. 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 Ja. Mm. Ja, det är speciellt och, och en variant som jag inte ser som helt borta så där. Det är rätt mycket rysk. Ryska medborgare som är troende judar. I ja, ju. Israel. Ja, det, var ju. mm. och, och, det var en hel som drog ifrån gamla Sovjetunionen. Ja just det. Ja, men, och, och, så vitt det är känt alltså så ligger väl ändå 1948 lite efter 1914. Ja. Och till och med efter 1916 va? Och jag också. Roy Balfour där. Mm. Ja. Just det. Är det är vad det är. De, de är svåra att argumentera mot. Mm. Vissa kommer före och vissa kommer efter. Det är ja men så liksom. Det där måste man ju försöka komma ihåg nu. Mm. Det är ju viktigt alltså. Mm. Ja. ja. Det är speciellt, får man säga. Ja, hur den än vänder och Både Historia har gått en viss i den. Mm. Ja. Sa vi att det är den första november idag? Nej, vi det. Det sa att det var ja, onsdag. Då säger vi det nu, att det är, är det. den första ja. november. Och den, igår, den 31 oktober 2023, så visade det sig att SEB ensam svensk storbank kvar i Ryssland. Ja... Nu är det oklart när banken tänker lämna, lämna rysk mark. De kanske inte behöver lämna. Man kan väl säga att så Jag såg en liten grej och lägger som kommer ta det. Det viktigaste från briefingen av den ryske presidenten Dimitri Peskovs pressekreterare. Nu mm. ser man så här. Annat. Ryssland är fortfarande öppet för utländska investeringar. Landet är intresserat av företag som vill arbeta här. Det kan inte finnas ett fritt utträde från Ryssland för företag från ovanliga, ovänliga länder. Regeringskommissionen övervakar detta. Mm. Den speciella regimen för företag från ovänliga länder som lämnar Ryssland beror på det krig som det kollektiva västlandet lanserade mot Ryssland. Mm. Och det finns där en kärna då i det kriget misstänker jag. Ja men det kan du ju göra. Ja det kan du göra. Ja. Mm. Jag vet inte, jag tycker det konvergerar. det är Margarit och det är Ryssland. Det, det hamnar här hela tiden. Ja hela tiden. Ja. Det är ja, den Riksbank är uppe på tabellen ja. nu när bankerna går som de. Ja. ja. Och, och det här med att jaga judar som nu är liksom uppe på... Fast i själva verket handlar det ju om att göra åtskillnad mellan religionen judedom och, och den politiserade religionen. alltså som, För mm. då är, är ju liksom politiken den bärande delen. Liksom. Och ja. är, det, är det inte det, ja då kan ju de lika bra vara religiösa om det är så. Ja, alltså. då är, det mm. är inte det politiken bärande så kan de skippa den. Mm. Men lite så. Ja. Men det det, det, ty, det, det, det reser ju visst motstånd ändå det här med att det ligger där det ligger. Alltså det är lätt att få intrycket av att det handlar om eh, ja, strategisk naturresursflödeskontroll. Alltså. Ja inte minst om man sätter det då i samband med Suezkanalen. Ja precis. Tänk alltså att det blev inget Israel innan Suezkanalen var på plats. Nej, äh, så kan man ju säga. Mm. Men när var på plats, så, jag kände så, här så fort han var på plats, för det tog ju tid, men det tar tid sådana här grejer. Ja. Ja. Tre skott i luften ett i pannan tycker Kadyrov kommer stoppa oroligheterna. Ja vad ska man säga? Sen, äh. sen, sen om det är en bra taktik eller inte, det kan man ju diskutera men mm. det går säga, ja visst? Äh. Ett skott i pannan stoppar de flesta, så är det faktiskt. Mm. Även om en del då när de begår självmord gräver till mm. två tycker jag, men, Ja, ja. Ja, det här är, nu är det barska tider helt enkelt. Det är barska tider, det är ja. ja, militärlagar. Ja. Det här med när man ska slå, säger då medialt att Hamas ska slås ut totalt. Det är ju som en uppmaning till alla muslimer då att ena sig. Ja. Där de nu befinner sig i, så där, i någon form av diaspora eller vad vi ska kalla det för. Mm. Och det lämnar inte mycket utrymme för överraskningar. Mm. Och, och skulle det visa sig då att det finns entiteter i respektive land och, och som till exempel Sverige då skulle det visa sig då att eh, SEB har medverkat till den här typen av framväxten av den här typen av verksamhet och upprätthållande av det och så vidare. Och, typ som Ericsson kanske har gjort med Isis och sådär alltså. Mm. Då vet jag inte hur det här ska bli alltså. då, då, då känns det som att då, då är det ju inte riktigt tillräkneligt och, och tro liksom att Pride-militären ska göra någonting åt det här faktiskt. Nej. Äh, nej, det verkar inte riktigt tro. Det får nog vara någonting mera opolitiskt kanske. Kanske. Ja, och bygga på någonting annat som ska finnas än... Vår ja. ja, eller kanske att all offentlig makt utgår ifrån folket liksom sådär. Och, ja. Det tar jag också men... Ja, det har jag också ja. Mm. Jag får nog fan åka upp till Karlstad och trå på det där ut. Ja, faktiskt alltså. Och... Ja. Det är en Debatt, vi behöver göra det dyrt att angripa Sverige. Ja. Mm. Ja, det ska alla prata ett språk som svenskar förstår och ja. de förstår när det är dyrt ja. <laughs> och när det är dyrt <laughs> Ja, Birgitta hon tycker äsch lite trängselskatt vid gränsen så är det fixat. Ja, det kan ju vara det. Genialiskt, ja. ja. absolut. Jag håller fast med Birgitta. Mm. Lite trängselskatt. Absolut. Charlotte Kalla har råkat ut för, eh, ja, Dopingkommissionen då. Mm. Och det handlar om för länge, länge sedan på 90-talet. Det var inte Det här var liksom Har varit helt olika förutsättningar alltid liksom. Och, och ja, det, det, är, alltså, det är som du skriver här i början och delar det. Nu kommer vi in på ett ämne som jag kan långt bättre än många andra. Ja, det, och, så jag, jag är ja, tyst dess, och Ja och, och, och så att säga, man kan nog säga att jag har bidragit rätt rejält till att situationen idag ser ut som den jag, gör. För jag, jag var ju liksom Noto jag, jag hade redan då en idé om att det där litar jag inte på. Vi gjorde ju nämligen egna dopingkontroller på Arenius laboratoriet också, så kan jag ju meddela sådär också. Så, så nu har jag sagt det. Ja. Men det, det var ju liksom med de här testerna och då var det ju som om man skulle rista in det där med en sån här ristpenna då. då numret på de här men det där var ju liksom... Taterade. Ja men sådär alltså. Man bara, ville de ha en så tog de ju liksom. Mm. Så, så ja, minsta möjliga liksom. kontakt med dem där. Och, och det innebär ju liksom att man, ja, man höll sig på sin kant och fick de hålla sig på sin kant. Mm. Mm. Och, Den och det och De medel man stoppade i sig då det var ju liksom eh, inte förbjudet helt enkelt ännu. Så, ännu. Alltså, vi, ja men ett tag då hade ju alla gick liksom. <laughs> ja, ja visst, vet du, sådär, probenicid stoppar man i sig liksom. Då, och då var det, det kom sedermera att kallas för masking agent då, för då, fick de, då såg de bara det jävla probenicid, de såg ingenting annat. Liksom. Okay. Ja, och så hölls det på sådär. Ja. Mm. Men då den här Christer Ballin, han, han gillade inte uppfinningsrikedomen som blomstrade på den tiden. Då, sådär. Ja, han var jurist på RF då och, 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 och Mats Garle var på Huddinge laboratoriet där. Det, ja vi hade ju massa kommunikation och möten och skit också för övrigt sådär. Och, och, ja men det var dålig stämning och då, då blev det till slut så att då måste man befinna sig då på vissa platser, vissa tidpunkter och sådär som kunde komma att ta och ta en då. Och nu har det ju blivit så liksom, nu måste de redovisa alla tidpunkter. Men, men det, då ska man ju säga så här att nu har ju ändå Huddinge laboratoriet lyckats med konststycket att bli avstängda på grund av det här fifflandet med proverna som de höll på med redan på den tiden. Det tog ju ett tag alltså. Men, men sen Inget så... Tag. Ja visst. Alltså. Och, och Arne har ju alltid varit jättepig på, på det här. Han som uppfann det här med i, ja, fridrottarna och, och simmarna på amerikanska universitet. För det var konstitutionen emot att testa dem. Arne som är så rädd för gen. Ja, han är rädd för gensaxen. Nu har han varit i 20 år då. Ja. Ja. Så jag vet inte. Det här är ju liksom en... och nu vågar inte kalla då hålla på längre. Hon var bara en enda prick då för att bli straffad för dopningsbrott. Jag blev faktiskt... ja, vad ska man säga, avstängd. Ja, så var det mästarmöte i Örebro inte tror jag det var. Och då blev jag avstängd en vecka innan det där. Men då blev det världens liv på alla i, i, i ja, sammanhang. Så då vågade jag inte de hålla. Då släppte de på dem och så blev jag avstängd igen. Då, men så blev jag friad igen. Då. Och sen så, men i alla fall, det här höll på att trasslas. Så jag fick då straffet retroaktivt och, och, och mellan två tidpunkter som passerats för en evighet sen. Så det var ju rena tramset. Alltså. Ja. Och då kan man säga så att jag la ner mycket energi på, på att hålla på och jävla stå på det viset. Alltså. Och jag, jag, blev, jag blev, fick ju då för bristande samarbete. De skrev inte det bristande samarbetsförmåga. Det kunde de kanske ha. Ja, jag till det lite. Men det gjorde de inte. Ja, det här är, är, är något så här. Och, och frågan är väl då, har man rätt att förb förbjuda något som är kroppseget? Man borde inte ha det, det kan man ju tycka. Äh. Och jag menar... Man kan väl säga som så säger, ingen människa föds har rätten att förbjuda någon annan människa. Du stoppar i sig vad som helst, Nej, precis. Äh. Vad har någon och. annan ens med det att göra? Ja. Den uppfattning som finns i allmän, bland allmänheten och vad det här är för någonting och vad det ställer till med. Vem har bibringat den tror jag. Det är medierna. Ja. Mm. Och om man säga, då, det fanns ju rätt avancerade biokemister inblandade i de här frågorna på den tiden. Inte från ja. RFs sida alltså. Mm. De hade helt andra idéer om vad RF hade och bad att få det här förklarat för sig. De var det, ju, det var sådana som var inbjudna på Nobelmiddagar och sånt där. Mm. Konstigt. Men RF hade aldrig något riktigt bra att säga i de här sammanhangen. Och sen var naturligtvis, om vi säger så här då Conny. Vilken tycker du är den värsta dopingsporten? Så det är en är de i alla fall. Ja men jag var väl och fråga om det, men det är hela kraftsporten. då Inte cykel då? Ja det är väl en då. Jo, men... En ja, Jo men, vad säger så här? Om, om, du, om, du, om du får ta uppåt-tjack liksom med du cyklar? Ja. Och man kan säga att Ja, en och annan cyklist genom åren. Du kommer ihåg den där amerikanen som torskade? Eller kanske? Mm. Ja det var en sån alltså, som torskade. Mm. Oh, det och, och det här med, men behöver man säga en av de första som kända dopingläkarna? Att han var förbundsläkare för cykelförbundet. Mm. Nej det är ju inte så konstigt. Det var liksom på mm. den vägen var redan på ja, tidigt 80-tal alltså. Ja, ah, speciellt. Ja, det, det kunde väl egentligen aldrig tagit någon annan väg? Nej nej nej, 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 nej. Ja, och som sagt eh, ja Calcutta eller vad ska man säga? Ja. Kalla det Sundsvall om vi vill. Ja, det kan vi göra också om vi vill alltså. mm. Och nu slarvar de med, med diariföring. då har vi sett de här tipsen om. Klemin där och Skifu och oegentligheten ända bak till början på 2000-talet. Mm. Alltså det finns en och annan kommunal kommunalanställd som kan mm. säga både det ena och det andra om rutiner. Ja. Då hade ju de kommit bort de här grejerna, de här papperna. Så kom de fram igen. Efter 20 år. Mm. Konstigt. Mycket. Ja. Och, och, och under förespegling att kommunhuset upprepade eh, gånger utsatts för klotter och inbrott. De ju datorer där. Så, så senast i augusti utsattes socialtjänstens kontor i huset för ett inbrott och, och då fönster krossades och dator, datorer stals. Alltså. Men nu ska man sätta upp mycket mer kameror för att bevaka det här från långt håll. Det är någon idé när mm. båset är tomt? Ja det vet jag inte. Jag Ja, det kan ju vara så att det har både försvunnit dokumentation som ja, inte kan ha försvunnit helt plötsligt och dokumentation som nu plötsligt definitivt måste försvinna. Det kan ju vara lite olika där. Det beror ju på informationsläget ja, ja. ser det ut. Liksom. Det är klart. Sådär. Ja, mm. ja jag tror också det som du säger att de sover dåligt några stycken alltså. Jag är hyfsat övertygad om mm. att det finns någon som har problem med nattsömnen. Inte minst mm. i kvart och inte minst inom kommunen. Absolut. Och underlivsporslinet har då liksom 82 000 sidor med e-mails alltså. Mm. På tre... säger, han hade ju flera konton också. Mm. Ja, ja, så då, då, ja, precis. Alltså. Ja. Mm. ja, jag vet inte du. Ja, du vet oh, det, vet att det, är det är optik ja. för exponering. Så jag ska ja, se. ja. Folk ser mm. inte minst borta i USA. Det är bara det ja, här det det är är det är som är landet. Inte syns Slumpen, ignoransen, sista försvarslinje mot verkligheten. Konny Greve. Kan ja. <laughs> ja. Så kan det ju vara. Alltså. Jo, men alltså, det är ju ett vanligt... Man förklarar, men det kan vara så. Som, nej, det är bara Mm. Mm. Det det För det är också ignorans. Men Det, det, är ju, det ligger en värdelappning i det ordet. Ingen tycker ja. om att bli kallad det är ignorant, mm. eftersom det är negativt. Men om du tittar på det, så betyder det egentligen bara att du är omedveten om ja. Ingenting annat. Och jag menar vi är alla ignoranta, om man ser det mm. så. Vi kan inte ens vara något annat så länge vi inte är fullkomliga. Mm. Men det går att råda bort mot ignoransen. Det mm. gör det. Och Och det Amerika... kanske... ja. Ja. Men amerikanska underrättelsetjänsterna är inblandade i det här med Biden och det, det behöver man ju liksom kanske inte säga. Hela den där frågan börjar också bli lite sådär... Hyfsat ja. intellektuellt typ Ja, lite så. Va? Mm. Ja. Jag menar, ja, Biden alltså. hanter ha, Biden inte Bidens för sig. Mm. <laughs> Och efter tio års väntan så ansluter sig Sverige till en konvention mot matchfixning. Och, och då ska man till saken säga så här att Sverige anses av den här korruptionsexperten för matchfixning då, eh, vara världsledande på den mm. frågan. Mm. De pajat det där i flera hundra år. 350 år alltså den de här jävla Stockholmsbyråkraterna. Ja. Mm. Och man kan väl säga när det finns en spelexpert som säger så och Sverige glider in efter tio år mot detta. Men då har vi en optik som vi inte ska klaga ihjäl oss på. Nej. Det tycker jag nog. Mm. mm. Ja ja, Michael Flynn säger att eh, överste McGregor är ja, simple but expert clarity. Ja. Underliggande förutsättningar och beslut som, ja, vad, vad kommer att hända alltså nu? Ja. Och den här uh, Globalistagendan Mm. Jag vet inte. Amerikanska politiker har fastnat i någon form av, av hållhaks-business. Någon form av träsk. Kan det vara som med svenska politiker då? Oh ja, det kan inte vara på något annat sätt Modus operandi är vad det är. Ja, jag vet inte. Det är samma djupa stad Det är samma, ja. samma drivkraft. Ja det drar ju på nu alltså det är bara så. Det mm. det gör det, ja. Och eh, vi eh, kan väl hålla det så alltså, idag. Tycker jag. Mm. Faktiskt. Det, har, det är ju en hel del alltså att ta in och smälta och kanske skära bort delar. Ta dem, sätta dem, det kvarstoden då och lägga ihop med annat. För att det inte ska bli för yvigt. Liksom. Man får titta liksom, var de bärande linjerna går någonstans i det här. Mm. Korstablering alltså. Ja, Det där med signal och brus, vi har varit på det någon gång Ja. Och som sagt det är ju speciellt när det är Michael Flynn, det är Douglas MacGregor, det är Scott Ritt och... Kan alla verkligen ha så fel alltså? <laughs> ja, man kan ju undra. Verkar inte de tillförlitliga? på något vis? Jo, för min del gör de det. Absolut. Mm, jag men jag det... vet också att det finns många, inte minst i det här landet, där de absolut inte är, ja, men så är precis. För ja. de har fortfarande en ryggrad som blir byggd av mainstream-medier. Ja... ja. Med det kära vänner så tackar väl vi för ert intresse idag och återigen det största och tack för att ni är med och utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Absolut. Och den här veckan är som sagt inte sluten, Vi hörs senast på fredag. Så önskar vi er en fantastiskt trevlig piglördagskväll. Definitivt. Ching, 清，好嘞，best。